EA Sports. It's in the game. Cause I'm on top of the world, hey. I'm on top of the world, hey. Waiting on this for a while now. Har vi stått där här, kommentatorn i Davis Bratch och tillsammans med mig förstås med nya nomada här på Ekland. Hallå, hallå. Jag hoppas verkligen och tror att det här blir något riktigt extra. Hemmaplan, fansen i ryggen, fin formkurva. Det mesta talar för hemmalaget idag. Ja, ingenting talar ju egentligen för motståndarna här, men säger jag, det är fortfarande matchen ska spelas. Målvakten plockar åt sig bollen. Han väljer att kasta ut bollen. Bra tackling. Och nu mål! Ja, han träffade virket, men framförallt träffade han nätet. Tog ner den med omedelbar kontroll. Reyes. Mycket väl för en varning. Hur kan han protestera så mycket? Han förtjänar ett gult kort. Det där beslutet kan han inte klaga på. Han förtjänar kortet. Aguero får iväg bollen. Xavi. Kvalitetspassning. För att spela på det här sättet med offside-taktik så måste man känna varandra väldigt väl i backlinjen där. Ja, målvakten fortsätter att frustrera anfallarna med sina enorma räddningar. Vilken räddning i det här viktiga skedet. Det kanske var en av hans viktigaste hittills. Tufft spel, helt rätt att blåsa. Han kan mycket väl få en varning. Målvakten, det är ett farligt läge. Målvakten fick handen på den. Ja, målvakten har en del att göra. Hörna. Alltså det här mål gör man inte om man inte vet vilka löpningar man ska ta och hur man ska avsluta. Man måste våga misslyckas för att till slut lyckas. Ja, full kraft i det här skottet, men målvakten har full kontroll. Aguero. För att vinna en match måste man ha bra försvar. Och det visar den här. Mycket högklass. Slutresultatet i den här spännande matchen blir 2-1. Ja, de vinner den här matchen tack vare att alla spelare i laget gjorde ett jättejobb. Så att...